kolla vad Sebbe har fixat till mig. Så äntligen så kan jag fortsätta inne i walk-in closeten och få hänga upp kläderna. Alltså det ska bli så skönt. Här har vi dem. Klädstängerna. De här var ju slutsålda när vi beställde garderoben. Men nu har vi äntligen 4 stycken. Och Siri har en ny låda. Yay, så kul. Sebbe råkade ju ta sönder deras sån här låda. Den här har de haft jättelänge. Så vi behöver hitta en ny låda som är hel. Men jag tror att de tycker att den här är för stor. De tycker om så här när de knappt får plats i den. Så här långt kom jag ju i förra videon. Ifall ni har missat den så är det bara till att kolla på den vloggen innan ni kollar på denna. Jag byggde ihop allt detta. La in lite kläder. Men det är ju här, mellan här, som klädstängerna ska sitta. Vi ska se hur man gör. Den kommer ju bli så här. Jag la ju bara på de här hyllplanen. Jag satte ju aldrig fast dem ordentligt för att jag visste ju att jag skulle sätta fast klädstängerna. Så de här kan jag ju bara lyfta på så här. Så ska jag sätta fast dem ordentligt sen när de här stängerna är på. Nu! Yay! Jag behöver göra lite mer utrymme här så att jag kan fixa de andra två också. Här är lite trångt, här är lite mycket saker om man säger så. Alltså, jag är så taggad på att hänga upp alla kläderna sen. Vi har ju haft det så här med alla kläder på golvet nu i... ja men typ 2,5 månader, om inte mer. Så det ska bli så skönt att så här få ordning och reda. Och jag tycker ju om att så här hänga mina kläder i... alltså ut efter färg. För jag tycker det är bäst. Så nu har jag ju tänkt att jag ska göra det här också. Och... ja. Det ska bli fröjd för ögat att se sen. På med sista hyllan! När allting liksom så här är... alltså jag håller på att tappa mina kläder här! Jag lovar, jag klär inte av mig med mening. Men det som jag sa i förra videon var ju de här plastgrejerna. Såna här. Som man liksom så här kunde sätta ihop alla de här med. Jag har ju flera såna över. Så jag tänkte ju att jag skulle sätta dem liksom här uppe också. Så att de sitter ihop så här. Här allra längst bort ska jag ha klänningar. För här är den här... sektionen som liksom inte har några trådbackar här nere för att jag ska kunna hänga längre saker. Och jag har ju också så här slängt alla klänningar här nere på golvet. Så att de liksom var utsorterade. Så jag tänker att det är ett bra ställe att börja på. Men, jag tänker så här. Att jag börjar med svart här, allra längst bort. Och sen så tänker jag att jag fyller på med svart så här. Alltså klänningarna kommer inte hänga där det andra är färgsorterat. Så jag tänker att jag bara färgsorterar klänningarna på sitt egna lilla sätt här. Och sen som jag sa i förra videon, alltså jag måste ta en dag där jag bara så här går igenom alla mina kläder och rensar ut. Det ska jag göra detta året. Men jag tänker att det får bli senare i år. För jag orkar inte hålla på med det nu. Tada! Alla klänningarna är upphängda. Okej, kära vänner, då går vi vidare. Då är det dags för ovandelar som ska hänga upp. Och jag tror att jag gör så att jag fyller på med svart. Så att det svarta liksom fortsätter. Och sen så går jag in till grått och sen till vitt. Och sen så kör jag
alla färger. Alltså jag har ju inte så mycket liksom färgglada kläder, så det är inte så mycket av varje nyans. Sådär, då hänger alla mina kläder. Och här är ändå ganska gott med utrymme för mer. Så kan du se färgskiftningen också, från svart till lite mönstrat. Jag tänkte säga grått, men jag hade ingenting grått. Vitt, beige, brunt, grönt, blått, lila, rosa, rött. Alltså jag är jättenöjd. Men nu så ska jag gå vidare med Sebbes kläder för att de får hänga på resterande del av stängerna. Och det var allt där. Här var inte så mycket. Men jag tänker säga senare, bara så här allmänt med alla kläder, så ska jag mer rensa ut typ så här t-shirts, typ som jag hängde en långarmad t-shirt här. Ganska mycket av Sebbes kläder är t-shirts, så här kortarmade, långarmade. Jag tänker att jag ska vika dem sen och ha i trådbackarna. Men just nu, så eftersom vi inte har köpt den här byrån än som jag planerat, som vi ska ha typ mjukiskläder, pyjamas, underkläder i, så ligger liksom alla de grejerna i trådbackarna. Men sen när vi har fått bort det, så kommer det vara plats i trådbackarna. Och då kan vi ha t-shirts där istället, så att de inte behöver ta upp hängande plats. Men annars så har jag hängt upp typ allting som ska hänga. Där är ju självklart lite grejer som ligger i tvätten och så. Så det kommer jag ju hänga upp efterhand efter att de har blivit tvättat. Jag ska kolla mitt babyhår. Det är bara såhär, står rätt upp. Det är lunchtid nu och jag tänkte göra havregrynsgröten som jag alltid gör. Men jag har en sån här förpackning med nudlar, kimchi nudlar. Så jag tänkte jag ska testa dessa. Så själva kimchi flexen är den här, sen är kryddan här i. Men jag ska inte ta hela, för jag misstänker att även den här är väldigt stark. Hellre på mer i efterhand än ta allting och typ dör. Så här gör jag alltid när jag inte vill ha extra disk. Då äter jag direkt ur kastrullen. Jag smakade lite på kryddan och så här doppade fingret, och det kändes som den var ganska stark. Så jag tog inte hela paketet. Mm. Alltså så här vanlig kimchi, jag älskar det. Jag tycker det är så jävla gott. Jag hade typ kunnat leva på det. Det här smakar ganska likt faktiskt. De här var väldigt goda. Den här behöver verkligen torkas av, dammas av och torkas av. Det var länge sedan och den har stått där och blivit lite äcklig. Jag funderade lite på om jag ska så här sätta upp den på väggen. Alltså jag vill typ inte göra det. Alltså för det första så tycker jag det är snyggt med så här speglar som står lutade mot en vägg. Och sen är jag liksom inte så här jätteglad i att göra massa hål i väggen. Så jag tror faktiskt den bara får stå så här som den har gjort ute i vardagsrummet. Kolla vem jag har fått sällskap av. Siri. Siri! Hej. Hej pisen. Jag har en sån här hängare som man liksom kan hänga över dörren.
som har hängt på dörren till vår klädkammare i sovrummet. Och då har jag haft lite väskor hängandes, så jag tänkte det flyttar jag in hit här. Jag har några såna här små väskor som jag har här. Den här hade jag på min bal i gymnasiet. Jag tycker det är så bra förvaring med såna här på dörren också, för att man tänker inte på dem så mycket. Och man kan ändå hänga ganska mycket där. Och sen liksom så här när man öppnar dörren så ser man inte det. Det här är en skohylla från Jysk. Som jag tänkte att jag skulle ha här uppe. Så att jag kan sätta en del av mina skor här. För nu har jag jättemycket av mina skor som ligger i en byrå i hallen. Och när de så här ligger så här tätt ihop, alltså skorna förstörs. Så jag skulle gärna vilja få upp dem liksom här. Alltså jag är ganska säker på att den här skohyllan inte säljs mer, för att jag har letat efter den. Men jag skulle gärna vilja ha liksom en till som jag hade kunnat sätta bredvid. Det kanske är någonting jag fixar i framtiden. Jag tänkte även att vi skulle köpa så här vita plastförvaringslådor. Där vi ska lägga kläder som inte passar. För att jag vill inte göra mig av med kläder, för man vet liksom aldrig vad som händer i livet. Och jag har inte råd att köpa en ny garderob typ vart femte år. Så de plastlådorna tänker jag att jag också ska ställa här uppe. Men vi kör skorna först. Kolla här! Det blir ändå ganska bra. Jag tänker att jag ska sätta väskor här. Alltså jag vet att jag har en till svart väska, men alltså jag kan inte hitta den någonstans. Jag har ingen aning om vad jag har gjort av den. Nu har jag ändå liksom kommit en bit här på den här delen. Och alltså det är så nice med så här en helkroppsspegel. Där kläderna är. Alltså det har inte jag haft sedan jag bodde hemma hos mina föräldrar. Jag tror nog det är senast. Så det här känns liksom riktigt, riktigt lyxigt. Sen har vi ju resterande del av rummet. Som inte ser så nice ut. Men här har jag tänkt att denna klädställning ska stå. För här har jag tänkt att vi ska hänga kläder. Som så här, ni vet man har använt dem lite. Men man vill inte lägga dem i tvätten igen. Så de får hänga där. Och så ska jag även då ta ner persiennerna. Jag vill inte ha kläderna hängandes i solljus, för de bleks och förstörs. Sen så har vi även så här torkställningar här. För efter jag har tvättat så är det här jag hänger upp tvätten. Det där ska bort. Det här ska jag flytta ut. Vi ska inte ha den här mer. Den här är ju på väg att braka samman. Men när vi flyttade in så stod den ute på balkongen. Så jag tänkte att jag ska flytta ut den där igen. Så jag behöver ju tömma den här. Ni kan få en liten sneak peek på hur det ser ut. Här är det ju tänkt att vi ska ha den här malmbyrån. Som vi ska köpa nästa månad. Så då ska jag göra, ja men det blir en del 3 av den här lilla miniserien. Av att göra walk-in closeten. Och i den byrån, som sagt, där ska vi ha mjukiskläder, pyjamas, underkläder, strumpor. Såna grejer. Och det blir en sån dubbel malm. Så den tar ju liksom upp hela väggen här. Och sen i höst tänker jag att jag ska flytta in sminkbordet och sätta det här. Och så ska jag sminka där. Och smink, lite smink där i. Och även typ alla mina hårprodukter och såna grejer. Så att det blir en liten så här skönhetshörna. Det är någonting som jag verkligen saknar. Alltså jag har ju mitt sminkbord inne på toaletten. Och det funkar bra under liksom våren, eller ja, så sen vår och under sommaren. För då är det ju liksom ljust tidigt på morgonen och sent på kvällen. Så då är det liksom lugnt att sitta där och sminka sig och sånt. Och det är nice också, för det är naturligt ljus. Men under vintern, alltså där är typ ingen belysning i vårt badrum. Förutom så här extremt gul lampa ovanför vårt badrumsskåp. Och vi har inga som helst eluttag i hela badrummet. Så det går ju liksom inte att sätta dit någon annan belysning och sånt. Så
Jag får liksom stå i de gula lamporna. Jag kan inte använda mitt sminkbord. Så jag skulle väldigt gärna vilja ha en liten så här skönhetshörna. Jag saknar det jättemycket att ha liksom ett sminkbord där jag har allt sminket, alla mina sådana grejer. Där jag kan sitta ner och typ föna håret och fixa håret. Istället för att behöva stå ute i vardagsrummet och störa resten av familjen. Bara så här sitta ner och kunna liksom ta det lugnt. Jag saknade så himla mycket bara sitta ner och kunna typ njuta av och fixa håret och sminka mig och sånt. Alltså det är en av mina största hobbies liksom, smink och hår. Så jag vill väldigt gärna ha en sån hörna igen. Alltså så här, vi har platsen i vår lägenhet, så varför skulle jag inte prioritera det? Det känns jättedumt att jag inte gör det. Så det är verkligen någonting jag vill göra för mig själv, en liten sån hörna. Alltså vi har ju liksom inte direkt något så här utrymme i lägenheten där jag och Sebbe inte är tillsammans, liksom vårt skrivbord, kontorsdel är liksom tillsammans, där sitter vi alltid tillsammans. Vi är typ alltid i samma rum, vi är aldrig åtskilda i princip. Så det hade varit nice att bara så här få ha en liten egen station i hemmet där jag bara kan vara själv och njuta av mig själv. Och här kan jag liksom även så här stänga igen. Så om jag inte orkar lyssna på honom så kan jag stänga dörren och så kan jag vara här inne själv. Jag och Selma kan typ vara här inne själv och bara leva life. Och jag saknar också jättemycket att ha en liksom större spegel som sitter på väggen så att jag kan få en helhetsbild av mig själv. Nu vid sminkbordet har jag ju bara en sån här liten. Så jag ser typ aldrig hela mig själv. Vill ni säga hej till Selma? Hej Selma. Och sen har vi också en liten tanke på ju att vi ville köpa någon form av bäddsoffa som vi tänkte ha här inne. För tanken är ju att i framtiden att vi ska ha en annan soffa. Och då kommer det inte vara bäddsoffa i den soffan. Så då vill vi ha en liten bäddsoffa här inne. Ifall någon sover över och så. Så att det liksom finns ändå ett relativt bekvämt ställe att sova på. Jag ska flytta ut allt sen också som ligger i hortsarna där. Som är typ kontorsgrejer. För det är en massa kontorsgrejer. Typ pärmar och sånt med viktiga papper. Massa av Sebbes kontorsgrejer. Jag har allt typ mitt garn och typ pysselgrejer. Alla mina kameragrejer, sladdar och sånt skit. Sånt ska jag också i framtiden flytta ut till kontorsdelen. Vi ska köpa lite så här insatser till Kallax-hyllan så att vi kan organisera upp allting där. Kylskåpet ska också flytta ut till kontorsdelen. Alltså det här var tungt att bära hit. Det är tungt med dricka i också. Jag kan tyvärr inte koppla in den nu. För vi har inga uttag kvar. Men jag skrev till Sebbe att han får väldigt gärna springa in om på sin lunch. Någon dag när han har tid över att köpa en förlängningssladd. Jag börjar bli lite uttråkad där inne i walking closeten nu. Så jag tänkte jag tar en liten paus. Och ser om jag kommer på något annat jag vill göra där inne. Så jag ska virka dagens rad på temperaturfiltern. Jag har ju ändå kommit en bit. Jag är i fas. Jag har virkat alla dagar som jag ska. Och idag så var det -5. Klockan 1. Så då ska jag faktiskt byta färg även idag. Jag hade flera dagar med den här ljusgröna nyansen. Igår var det mörkblåa. Idag behöver jag faktiskt byta till den här mörk turkosa färgen typ. Nu är jag på sista här och sen är jag färdig med dagens rad. Så här har ni hur det ser ut än så länge. Jag hoppas det blir lite mildare snart så att jag kan använda lite av den här ljusare nyansen. Nu tänkte jag faktiskt att jag skulle ta tag i den här som står här för att jag vill försöka få den tum så att jag kan sätta in den i den gamla walk-in-closeten. För jag tänkte använda det som förvaring. Så jag ska
se vad här finns. Här är typ, alltså här är så här lite träningskläder och grejer. Här är typ mest, alltså Sebbes kläder egentligen. Åh, vet ni vad jag hittade? Jag hittade den där väskan jag snackade om innan. Den stod här av någon jävla anledning. Här är lite av Sebbes t-shirts. Men alltså det här är typ bara så här. Alltså det här är ingenting han har på sig. Alltså så här till vardags. Utan det här är ju typ bara så här mys. Myskläder. Så här grejer han har på sig hemma. Mina myskläder. En lite såhär nytvättade myskläder och pyjamasor som jag inte har ja, någonstans att lägga. Åh, det ska bli så skönt sen när allting verkligen är så här inlagt och sorterat. Jag tänkte också till byrån att vi ska köpa sån här lådor man kan lägga inuti som lite så här delar upp innehållet. Typ så här som man kan sortera. Alltså strumpor, typ såhär man skiljer på svarta och vita strumpor. Oj. Alltså här är, den här fixade jag till, alltså när vi gifte oss. Och så, jag hade inte på mig den när vi gifte oss. Jag till och med så har satt på det på det här diademet. Men sen så skulle vi ju ta bröllopsfoto för att vi tog liksom inga foton när vi gifte oss. Folk från vår familj liksom så här tog lite bilder och så, men det var liksom ingenting så här seriöst för att vi ville inte göra det på bröllopsdagen för alltså det var så stressigt med allting liksom. Så hade vi så planerat att vi ska göra det senare under typ semester och jag skulle liksom fixa med det för alltså jag är ändå bra på att ta foton så det hade ju liksom blivit fina bilder och så. Men vi gjorde aldrig det. Alltså så här, det kändes liksom inte, jag vet inte, jag kände bara mer så här, skitsamma. Men fan bryr sig. Och så här, Sebbe är inte intresserad av liksom att ta foto och så. Så han brydde sig inte alls. Så det blev aldrig några bröllopsbilder och nu har vi inga bröllopsbilder. Och så här, det känns ju, jag vet inte, alltså vi kan ju ta bilder i år, i sommar, men det känns liksom inte lönt mer. Alltså lite så som vi har diskuterat, för vi pratade om det för inte så länge sedan. Jag bara så här, alltså vi kommer inte, alltså ingen av oss kommer ihåg vår bröllopsdag. Det är aldrig någon av oss som kommer ihåg vilket datum det var. Så vi kommer inte ens komma ihåg att vi ska fira det. Men vi pratade om det, och liksom så här, både jag och Sebbe sa det bara så här. Men vi tycker ju vår årsdag, alltså när vi blev tillsammans, är mycket viktigare. Men vi gifte oss förra året, men vi blev ju tillsammans för, blir det 7 år i år? Tror jag. Jag vet inte. Jag har så dålig koll på sånt skit. Vem bryr sig egentligen? Men ja, det var ett tag sedan i alla fall. Och vi började så här bara, vi tycker ju liksom, den årsdagen är viktigare. Och det är typ den vi kommer fira. Och det är den vi liksom har firat varenda år. Den här tänkte jag att jag ska sätta, ovanpå den andra sån här som jag satt i färgkammaren. Så någon dag när jag orkar så tänkte jag att jag ska sortera in alla de sakerna som ligger här. I vår så här årsförbrukning av hygienartiklar och lägga dem där och sen så här städa upp allting som bara står här. Jag är verkligen så sjukt omotiverad och jag har jättesvårt för att ta tag i saker just nu, men alltså min ADHD-medicin är ju så här, den fungerar ju inte alls runt alltså min mens. Så jag blev liksom totalt värdelös under den perioden. Så såhär att ta tag i grejer och såhär plocka undan här inne och organisera massa, alltså det kommer inte hända idag. Det gör inte det. Jag har verkligen inte kapacitet till det. Så jag mest såhär kanske jag flyttar på saker och så, men det är för att jag, alltså jag orkar inte ta tag i
någonting, och särskilt inte det här. Jag kan inte säga klart, jag bara ser allting och allting känns skitjobbigt och jag vet inte ens var jag ska börja. Så ja, det här är, alltså organiseringsdelen av det här, det är någonting för en annan dag när min mentala kapacitet är lite bättre. Selma, kom! Kom! Vi ska gå ut härifrån nu, jag ska stänga här för idag. Kom! Vi hämtar dig. Kom, du kan gå ut själv. Duktig! Sådär. Hej! Vad har du beställt för någonting? Jag har beställt en ny webbkamera. Yay! Jag fattar inte hur ska jag öppna. Men där är väl en sån du kan dra. Du ska dra, alltså i den, flappen. Mot det hållet? Ja. Vi ser. Den här har han köpt. Den har webbkameran. Åh, Jorgustav! Åh, kan vi dela på den? Nej. Jo. Så ny kamera till mig, så att Tove kan få sig in i fred. Ja, jag lånade ut min webbkamera till Sebbe. Och, den är mina OnlyFans-videor. Ja, den var mycket bättre. Och så kollade vi på webbkameror från samma märke. Och den här var ännu bättre för den här filmen i 4K. Mm. Så Sebbe köpte det för att han brukar ju streama på Twitch. Så ni kan följa honom där om ni gillar att se på CSWOV. Det var det jag streamade typ. Ja, så nu har han lite bättre kvalitet på sin kamera också. Jag tror nog den kommer vara jättebra. Ja. Eftersom den jag har, den var jättebra, är skitbra för att vara liksom en webbkamera. Nej! Kolla så söt! Hon vill också ha godisen. Hon tror nog det är en sån katt. Ja. Det ser ut som sån kräm i ju. Ja, men det är det inte så. Man. Ge fan i min pingvinstol, jävla jävel! Den. Jag tog en liten bit. Jag skulle spara den till sen. Det är inte till katter. Sen. Oj, den är mycket större. Nej, inte slicka. Kolla vad stor. Oj. Så här. Ser den ut. Den är väldigt stor. Och här är min webbkamera som jag lånade ut. Vi testar och se. Kolla så bra kvalitet det var. Skitbra. 4K. Lägg till den här effekten också för det får, så ser man inte hur starkt det är. På. Ser det där så bra ut? Mm. Kolla där. Bakgrundsblur. Sjukt nice. Äkta streamer. Nu kan jag prata om detta för att jag har berättat det för Sebbe, för att jag är så här, alltså jag kan inte hålla någonting hemligt. Jag kan inte ha hemligheter, jag måste berätta saker. Så jag berättar för honom vad jag tänkte ge till honom i födelsedagspresent. Och jag tänkte göra så här lite grejer till hans Twitch-kanal. Och jag tänkte bara börja skissa på det lite. Och Sebbe kom med så här världens förslag, för jag har inte så här kommit på någonting bra. Fast så, jag har inte så mycket bra idéer. Och han sa det att han vill ha ormtema och det funkar liksom skitbra för att han heter Snäken. Mm.
Alltså jag är så snacksugen. Så alltså jag måste göra popcorn. Oj vad mörkt det blev. Varsågod. Åh, popcorn. Tack. Jag såg ut på stugan bakom där. Ja, det kommer bli nice. Just det, lagen ska tillbaka gineras. Där går jag grejerna. Nu så ska jag gå och lägga mig. Ni får ha det så jättebra. Glöm inte att prenumerera och kommentera. Så ses vi i min nästa video. Hejdå!